Vilken en det stoppar du in? Bena. Ja, då tar du den med en ut också. Vilket då? Nej, benen. Läs dig upp. Om 5 minuter. Nej, Julia kommer inte loss. Emma, håll där. Ja, jag kan hjälpa. Bryt ut. Bryt ut sitsen. Hörrni, vi har på tid. Fastnar sådär. Jag är bäst. Stavar du det med E eller E? Jo. Kom med. Yeah.